är på plats på Turmässan i Göteborg, som 4 dagar i mars förvandlas till världens mötesplats. Och vi ska ta reda på vad det är för resetrender som gäller för i år. Intresset för resor kvarstår trots kärvare tider. Turmässan håller ställningarna och lyser upp marsmörkret. Här får man lite av mycket från jordens alla hörn. Kryssa är ett sätt att resa, ganska enkelt. Man kliver på en gång, checkar in, hänger upp sina kläder och vaknar upp varje morgon på ett nytt ställe. Sen finns det massa olika sätt att kryssa, men just det har nog svensken börjat uppfatta ganska mycket. Och man kan se mycket på en vecka, fast på ett väldigt behagligt sätt. Vad har fartygen för utbud då? Det finns oftast mellan 5 till 10 olika restauranger att äta på. Det är shower varje kväll. Man glömmer lätt bort att på våra fartyg så kan det vara en teater som tar över 2000 sittande gäster som kör stora Broadway-shower. På våra största fartyg så har vi till och med hockeyrinkar, klätterväggar, linbanor. Vad är det för nytt på gång? Vi lanserar nu här exakt i turen, bra timing att vi har flyg- och kryssningspaket direkt från Landvetter till Malaga och Palma Mallorca. Och då har man i paketet flyg, transfer och en veckas kryssning för under 10 000 kronor för hela alltet. En klassiker för många svenskar är att resa till en grekisk ö. Själv skulle jag gärna resa till Samos. Because it's not the big islands with the industrial tourism. It's more quiet. It's unique for the nature. It's a very green island with rich vegetation, and I think that the Scandinavian people choose this kind of islands. Vad är Samos mer känt för? The birthplace of Pythagoras, the great mathematician and philosopher. And we have the great famous wine of Samos, which is very famous all over the world. And we export it also in France. Alla vill locka just dig till sin monter. Det är inte svårt att drömma sig bort för ett ögonblick. Nya aktörer dyker upp på tur med nya idéer. Hur kommer det sig att ni är här för första gången i år? Vi tror att detta är ett bra sätt att exponera vår produkt på. Vi vet att vi har kanonbra grejer, men vi måste liksom få folk att veta om oss och känna till oss. Vad bygger konceptet på? Natur och kultur har vi som en del här då. Det kan vara kultur som i Tanzania är det djuren då. På Sri Lanka är det då kulturarv. Och sen är det att möta människorna. Komma hem till folk och äta, träffa, se hur de bor i byarna. Och så sen då, när man har upplevt allt detta, tid för reflektion, sol och bad och slutet. Så det är 3 resor som går i ett. Hur skiljer sig Explore Tours från andra resarrangörer? Vi har lite socialt ansvar och lite fair trade över det hela när vi reser. Vi planterar 50 träd i Tanzania varje flygresenär. Vi stöttar sociala projekt på varje ort, varje resmål som barnhem, skolor, lite olika saker. Och så stöttar vi byar som vi besöker och vi vill liksom att där vi reser, där ska liksom ortsbefolkningen säga, åh, ni tänker på oss, ni frågar, hur kan vi hjälpa till? Och det är jätteroligt. Sverigeavdelningen har alltid hållit till på övre plan. Och nu står jag här i Bohusläns monter och ska provsmaka lite sill från Klädesholmen. Du får lite brödbit. Thank you.
slagsmål. Slagsmål, vad händer då? Regionerna i Sverige är duktiga på att profilera sig. Enkäter visar på att allt fler nu turister på hemmaplan. Vi frågar några besökare hur de tänkt sig semestern. Det som gäller just för i år, det blir nog inom landet i första hand. Annars så åker vi gärna ner i Europa, till exempel till kulturstäder och så, va? I och med att de är rosa, man kan sova på taket, det är lite häftigt. Så. Och sen åker de runt, alltså, åker de rundor i länder och det är mycket roligare än att bara vara i ett land. Precis. Gud, jag hade älskat att åka kryssning. Faktiskt, älskas. Ja, men det här att allt är uppstyrt sen innan. Väldigt slö resenär är jag. Tur kan man även vinna resor. Sveriges främsta webbreseportal och jämförelsesajt reseguiden.se är huvudsponsor i år. Världens ställe. Ja, en del kallar Kuba för det. We are happy because it has been increasing. Last year it increased almost 4%, 3.5. And in the case of the Nordic and Baltic countries it's also increasing 3%. Varför ökar intresset för Kuba varje år? We are trying to show something different every time you go. So it means culture everywhere, happy people, music, rum, but different every time. Musiken. Ja, i Kuba är det livsnödvändigt, eller? Music is life. Without music we do not live. Since we are very, very little, we learn how to love and feel the music. Music is part of our life. Det finns en stad vid floden Donau som sägs ha världens hetaste nattliv. Och vilken stad det är, det ska ni få veta nu. It is a new destination, very trendy, very popular destination with the smart people, with a lot of greenery, with a lot of festivals, lot of music, great food, and for the youngers, but for the others, Belgrade was proclaimed from the Lonely Planet at one of the top 10 party cities in the world. Augusti månad är späckad med festivaler i Serbien. They're listening to trumpet orchestra which they are competing, and also all around that place you can enjoy and try some Serbian food. Also Nišville, which is the jazz festival in Niš, very very interesting. Niš is the city in the south of Serbia, and the Belgrade Beer Festival in August, which attract about 1 million people. It is like a big fair on the open air where you have about 35 breweries. Turkiet har vunnit svenskarnas hjärtan och nu är det inte bara badorterna och Istanbul som gäller. Something different between Istanbul and Cappadocia. Let me say Cappadocia is center of the Turkey, which is we have a different tradition and with the different culture and different history. Cappadocia satsar hårt. Nowadays is Cappadocia is going to be like Istanbul, because famous by the boutique hotel which is in the cave, so most of the people are like very much to stay in the cave hotel, and hot air ballooning and horse riding, camel riding and donkey riding, so this is kind of special for the visitor and for the traveler. Hur är läget med Latinamerikas jätte? Ja, nu är det ju så att Brasilien har ju fått en enormt stark ekonomi. Så man är ju femte största ekonomin idag. Man har ju gått förbi både Storbritannien och Frankrike. Och
I och med att ekonomin växer så mycket så har det blivit 20 miljoner mer medelklass i Brasilien. Och det innebär att de har ju pengar att resa för nu, så att den inhemska turismen har ju blivit lavinartat stor idag. Så att det är faktiskt ganska dyrt med Brasilien för europeer idag, med den ekonomin, den utvecklingen som är idag. Brasilien har två stora evenemang framför sig. Först ut är fotbolls-VM år 2014. Alltså, alla Riobor står ju 100% bakom alla de här besluten som är tagna. Det är ju enorma investeringar som görs i själva Rio just nu. Men det är oerhört positivt. Man väntar ju med stark... Man väntar väldigt mycket på det här VM:et ska sätta igång. Liksom. Vad tycker utställarna och besökarna om Tur 2011? Tour is one of the big exhibition that we participate, and I think it's very successful. Antalet utställare och utställningsytan har minskat, och man blir nästan lite oroad. Jag tror det är jättehäftigt. Alltså, det var en riktig upplevelse att vara här. Ja, och det är riktigt stort också. Det var jättespännande här. Vi hade ju torsdag och fredag som vi träffa folk som vi ska samarbeta med i framtiden och sådär. Det var lite lugnt. Men idag, hjälpande mig, så mycket folk. Jättespännande, många intressanta möten. It's been now like 9 years Cuba is having an stand in Turmesan. And we feel happy this year too. And we always want to thank to have this possibility of showing Cuban culture in Turmesan, really. Vi har väl pratat ganska mycket om det här, och vi är ganska besvikna på att vara litet besökare det här året jämfört med andra år. Så vi har ingen bra förklaring här varför det har varit så lite folk. Hur stor skillnad är det? Jag vet inte, men jag skulle säga att det har halverats, i alla fall i möten för våran del. Och det känns lite konstigt. Men det är flera andra som säger samma sak, andra länder och utställare. Jag vet inte. Då får väl de analysera efter mässan här. Ja, då var även 2011 års turmässa lagd till handlingarna. Det har varit lite trögt på branschdagarna i år, men de publika dagarna så har det varit full rulle precis som vanligt. Jag lockas nog mest av en kryssning faktiskt här framöver. Får vakna upp varje morgon på en helt ny destination. Men jag lockas också av Kuba med salsa och rytmer. Vi får se vad det blir.